Så hon nästan skrek så här, han har fått TBE eller någonting med hjärnan. Så det förstod vi väldigt fort att det var något sånt liksom. Emil Karlsson och hans sambo hade precis köpt sitt drömhus, ett renoveringsobjekt i Stockholms skärgård. Men en sommardag förändrades allt. En liten fästing som Emil aldrig ens märkte av var nära att kosta honom hans liv. Jag fick jätteont i huvudet och influensasymptom på kvällen. På morgonen efter kände jag mig lite bättre. Men så skulle jag in i huset och på väg in i hallen så svimmar jag bara. Och slår upp hela ansiktet i stengolvet. En ambulanshelikopter hämtade upp Emil och förde honom till sjukhus. Där kom han att bli kvar i ett halvår. Och det är väldigt grumligt det halvåret. Det är liksom, jag kommer ihåg små saker och... Tillståndet var då livshotande. Han hade både hjärnhinneinflammation och hjärninflammation. Och dessutom en inflammation i ryggmärgen. Man brukar likna det vid att jag har en inkomplett nackskada. Som att jag skulle bryta nacken. Innan, jag var ju snickare. Jag satt aldrig ner, klättrade flera dagar i veckan. Skulle jag någonstans så cyklade jag eller åkte skateboard. Så jag var en extremt aktiv person. Så det var ju en omställning att liksom helt plötsligt inte kunna göra någonting som man älskar. Och alltså, inte ens komma ut i naturen. Det är väl det jag saknar mest, att liksom komma ut i skogen och sådär. Jag har egentligen svårt att göra det mesta hemma i och med att mina händer är så påverkade. Det är ju nästan värre än att jag inte kan gå, utan det är att jag har förlorat mina verktyg. Liksom. Det är ju det som är jobbigast. Jag tycker det är dumt att inte vaccinera sig med tanke på hur illa det kan gå. Jag visste inte att det kunde gå så här illa. Hade jag vetat det hade jag vaccinerat mig direkt. Men nu blev det så här att jag hade ingen riktig relation till hur illa det kan gå, så det blev någonting jag kunde skjuta på för att det hände inte mig och sådär.